Tjenare! Idag vill jag presentera ett enkelt men genialiskt tips för nosework. Tipset fick jag lära mig tidigt av den duktiga noseworkdomaren Adam Hübinette. Det handlar om att skilja på jaktbubbla och samarbetsbubbla. I en samarbetsbubbla ska man vara om man vill träna lydnad. För när man vill få ett bra samarbete och en härlig kontakt, då ska man vara där. Och då håller man på med sitt, ligg och andra saker som gör att hunden fattar att nu ska jag lyssna på matte eller husse. Men när man håller på med nosework, då ska man vara i jaktbubblan. Hunden ska känna att gud, det är jag som har supernosen. Och den där föraren där bak, det är bara något skit bakom kopplet. För det är jag som vet bäst. Och vet du, redan i starten kan du avgöra i vilken av de här bubblorna som hunden hamnar i. Kolla här. Tjenare, jag tog Dino till hjälp igen. Han ska få visa mig hur jag menar. Han får agera hunden. Här kommer jag och ska starta Dino i ett sök. Och Dino står och tittar på mig. Och jag tittar på Dino. Och vi har en så fin samarbetsbubbla och vi har så fin kontakt. Och så säger jag, nosa! Och Dino, okej. Så han börjar söka. Och han bara, men nu vart det lite villrådig. Undrar vart doften kan vara. Mamma, kan du tala om det för mig? Och jag, men nosa! Och han söker på och så säger han, hallå, vad ska vi göra nu? Varför frågar hunden så där? Jo, det beror på den här lilla starten. För då gjorde du en samarbetsbubbla med hunden och sa, vet du, det är nu jag är så himla proffsig. Det är nu du ska lyssna på mig. För vi är i samarbetsbubblan och ska jobba ihop så här. Men om du istället hade sett till att ni var i jaktbubblan, då blev hunden mycket mer självständig. Och hur gör du det? Jo, då gör du så här. Du står i starten. Hunden tittar på dig, säger vad ska vi göra nu? Och du tittar på sökområdet. Och så tar du ett litet steg och då blir hunden peppad. Och då säger du nosa. Och så får du den starten istället. Och den lilla skillnaden kommer göra en jättestor skillnad för din hunds självständighet. När den får vara i jaktbubblan.